då. Ja, Anna Negård och Göran Stiernstedt, välkomna hit. Tack. Tack. Ni är båda välkända i Vårdsverige. Anna, du leder just nu regeringens utredning för en god och nära vård. Och Göran, du har ju lett den mycket väl mottagna utredningen om effektiv vård. Och leder nu ordning och reda i vården. Styrning för en mer jämlik vård, jag döpte om det. Aha. Anna, om jag börjar med dig. Runt om i Vårdsverige håller vi på att utforska vad innebär en god och nära vård. Vad är dina reflektioner hittills? Ja, man kan väl säga att som en statlig utredning så har ju vi det lite ovanliga två uppdrag. Vi har dels uppdraget att vara en statlig utredning och i det lägger vi förslag till ändringar i lagtext, normering och reglering. Men sen har vi också det här uppdraget att stödja alla i den omställning vi måste göra från den sjukhustunga vården till en stark primärvård. Och det arbetet har betytt många resor och många erfarenheter. Jag tänker att det här är ju ett arbete som måste göras på alla nivåer. En statlig del som handlar om lagändringar, regioner, kommuner måste fatta beslut på hemmaplan. Man måste involvera medarbetarna. Jag tycker vi har varit för dåliga historiskt på att ta vara på medarbetarnas vilja till förändring och förbättring. Och sen måste vi få medborgarna med. Vi måste kunna förklara vad det här är för omställning och varför vi ska göra den. För att lyckas med en sån här omställning där vi tar tag i utmaningar som vi ändå har pratat om och känt till i decennier, vilka förutsättningar skulle du säga behöver vara på plats för att faktiskt åstadkomma någonting på riktigt? Ja, några av ledorden för utredningen har ju blivit mod, tillit och uthållighet. Jag tror att det krävs mod från både politiker och tjänstemannanivåer från verksamheter att göra den här omställningen. Jag tror det krävs tillit att faktiskt inte detaljstyra så mycket, heller inte i omställningen, utan att faktiskt, just som jag sa, involvera medarbetare, personer med patienterfarenhet. Vi pratar ju mycket om den personcentrerade vården och att det är ett sätt att göra det här. Och kanske viktigast av allt, det är ingen quick fix. Det kommer att kräva uthållighet under många år och, som vi ofta säger, framförallt politisk uthållighet för att vi ska klara den här resan den här gången. Göran, ett resultat av effektiv vård som du ledde, det var ju att det var en stark konsensus kring utmaningarna och vad som behöver göras. Och ni skrev ju också om hur en sån förändring skulle kunna gå till, och det är ju ett oerhört komplext system. Hur ska vi agera för att faktiskt göra en förändring? För det första, inser att det inte finns en patentlösning. Det som fungerar på ett ställe fungerar inte på ett annat ställe. Men det man aldrig får försumma är att försöka vara överens om målen i hela systemet. Ända från så att säga patientbrukarnivån, deras organisationer till exempel, och hela vägen upp till politiken. För att man måste alltid kunna svara på frågan, varför gör vi det här? För det kommer alltid motstånd och då kommer frågorna, ska det vara nödvändigt och så vidare. Och det vi ändå betonade starkt i utredningen, det var ju det här att utgå så att säga från just patienten, brukaren och mötet med personalen. Det är där värdet skapas. Och det är från det du sedan kan bygga systemet uppåt, så att säga. Det är ju rätt spännande. Ni har ju faktiskt båda lite liknande erfarenhet, konstaterade vi här. Bland annat att ni har varit biträdande landstingsdirektör båda. Och då har ni ju drivit större förändringar. Vilka personliga insikter har ni tagit med er vid stora förändringsarbeten? Börja med dig, Göran. Att det är svårt. Och att man, som Anna sa lite tidigare också, man kan inte vara nog mycket ute och informera. Alltså ett vanligt fel är att det drivs lite för mycket uppifrån, och de som driver på det till exempel, de syns inte ute i verksamheten. Det är väl, och sen också som Anna också sa, tålamod. Alltså det tar tid och det ska få vara tid. Och man ska vara beredd att ändra sig lite grann under vägen ibland. För att man har inte den perfekta lösningen från början. Och det finns många som faktiskt har väldigt bra förslag till förändringar. De är inte alltid så stora, men små bra förändringar som faktiskt skapar värde. Och att visa att man kan ändra sig i ett förändringsarbete. Bara det tror jag är en väldigt viktig signal.
Ja, för mig blir det nog, och det är det jag tycker har varit så roligt, just att utredningen har det här uppdraget att också stödja omställningen. Därför att det gör att jag har, för mig har det alltid varit viktigt som chef och ledare att arbeta i bred dialog när man genomför förändringar. Och det har jag också tyckt var spännande att se, om det är ett arbetssätt som funkar även när man jobbar på nationell nivå i en statlig utredning. Och jag tycker jag har fått bekräftat att det här med att förstå varandras perspektiv. Självklart, när vi har så bred dialog som vi har, alla kommer inte att älska alla lösningar. Men det skapar en förståelse för att det finns fler perspektiv än just de man själv brinner för eller är van att tänka på. Det tror jag är en viktig insikt som jag har med mig. Och sen det här att vi redan i första betänkandet tog fram en färdplan och en tydlig målbild, som Göran sa precis. Att det finns en tydlig målbild för alla när vi gör det här omställningsarbetet. Du skrev ju i ett första delbetänkande att ni nämner små steg. Vad är dina reflektioner kring det? Det är nog lite det jag har varit inne på. Det är ingen quick fix. Jag tycker det är viktigt att poängtera att utifrån Görans tidigare arbete i effektiv vård, utifrån faktiskt medborgarnas önskan om en mer personcentrerad och sammanhängande vård och omsorg, utifrån kostnadseffektivitetsskäl, så är ju den här en omställning som redan pågår. Och då tänker jag att vi ser massor med goda exempel ute i landet. Alla är på väg på den här resan, men det är ju just det här. Det finns ingen standardlösning som passar alla. Men nu då är en ledare i en verksamhet som står nära patienter och brukare. Och jag vill röra mig i den här riktningen. Vad är det som jag behöver ta till mig och göra annorlunda än traditionellt sätt? Som sagt, så det finns inga patentlösningar, utan det är faktiskt lite lägesbetingat. Jag brukar ha ett råd i förändringsarbete som man ska ta till sig om man är satt att på något, för det handlar ju ändå om att vara någon form av ledare, leda förändringsarbetet. Säkra de informella ledarna. Säkra kafferummet. Alltså, det är där snacket går sen. Om det här är bra eller dåligt eller så vidare. Och det finns alltid en organisation. Gamla chefer, folk som varit med förr. Och om de inte är säkra, de sitter i kafferummet och säger att det här är bara strunt. Och ducka så ett tag så har det blåst över. Då har man ett ganska stort problem faktiskt. Ett råd. Ja, det finns ju många som helst. Ja. Säkra fikarummet. Ja, säkra fikarummet. Mm. Jag håller med om det, för det är ju det här med medarbetarinvolveringen. Och sen så tänker jag också, för mig har det faktiskt på riktigt, inte bara sådär som att man säger det. Det här med att ta med personer med patienterfarenhet och brukarerfarenhet, det är helt avgörande. Det är också någonting som gör att alla i organisationen och i rummet kan enas om och påminnas om vad vi är till för i hälso- och sjukvården. Jag tycker att det är verkligen en sån här sak som när olika organisationer gör det. Nu är det ju, börjar det bli mer och mer vanligt att man också anställer personer med patienterfarenhet i sina organisationer. Och jag tycker alla, både min egen erfarenhet och andra som har gjort det, det är som att alla farhågor kommer på skam. Men det som händer är att man får en helt annan diskussion i rummet. Så det är nog faktiskt min bästa rekommendation, att involvera från början personer med patient- och brukarerfarenhet. Låter klokt. Säkra fikarummet, involvera patienter. Bra sammanfattning. Ja. Tack så hemskt mycket för att ni gör det. Tack så mycket. Tack för era insikter. Tack.